står utanför Louvren i en stad som är omöjligt att inte förälska sig i. Här finns det massor med gott att äta, vilket gör att jag inte har tid med det här. Så nu drar vi och käkar istället. Jag står utanför Jack's Hot Dogs och här inne erbjuder de 15 cm av ren glädje. Det kan man tacka nej till. Det där får du aldrig ta med dig in. Du får aldrig ta med det där. Jag står utanför Jack's Hot Dogs och som namnet antyder så är det korv här. Korv är gott. Nu går vi in och äter en korv. Första som slår mig här är att det är en snygg presentation. Och det andra som slår mig är, vart är korven? Jag ser ingen korv. Where is the fun? Nu har jag kommit halvvägs in i den här hotdoggen och det är en kycklingkorv och det smakar ju därefter. Den är torr och känns som att den är tillverkad i en fabrik. Det här är ingen hantverkskorv. Så hela idén faller ganska pladask. Däremot vill jag säga att brödet var skitbra. Jättefluffig, molnlik textur på det. Ketchup, senap, jättegott. De har en lök relish, de är också jättegod. Rostad lök är alltid gott. Grejerna satt, det är korven som förstör det här. Här har de insett att längd är viktigt, men de har glömt att tjockleken är minst lika viktig. Det är för lite korv och för mycket bröd. Så sammanfattningen och slutsatsen är, den här doggen var inte så hot. Thank you very much. Thank you. Jag har precis fått in min burgare här, men jag måste bara säga att det här är epitomen av ett hål i väggen. Det är liksom inga platser. De har en grej på menyn. De känns väldigt hardcore. Jag har hypat för den här burgaren. The Magic Box. Sesam, öppna dig. Det ser riktigt bra ut. Den här burgaren, det är enligt mig den perfekta ingrediensburgaren. Kött, bröd, ost, ketchup, senap, lök, pickles. Det blir inte bättre. Funkat sen urminnes tider. Så vi ser hur den här är. Shit vad bra. Nästan ska jag dra fram den här liksom. Det händer en gång var 10:e år. Vilken jävla burgare. Jag kan inte prata, jag vill bara käka. Shit vad bra. Men... Vilken jävla burgare. Burgasm. Den är magisk. Brödet, perfekt smörighet i briochen. Köttet, superskön crust. Sältan sitter, texturen sitter, smaken sitter. Löken, bra size. Pickles, bra size. Ketchup, senap, gott. Enda klagomålet är att det skulle behövas lite mer kött för att battla resten. Det är lite snålt med kött. Men annars är det liksom en av de absolut bästa burgarna jag käkat någonsin. Och lätt Paris bästa burgare. Lätt. Jag strosade runt på en ganska turistig gata, men jag såg att det fanns ett libanesiskt streetfoodhak som skickade ut wraps med basturma-kött. Och basturma är saltad, lufttorkad ostfilé. Det är bland det bästa man kan käka. Så här ser den ut. Den är rykande varm, så jag hugger i här nu. Basturma är bland det bästa jag vet. Här har de ost, tomat, gurka, persilja och mynta. Och väldigt fräsch, känns väldigt luftig. Brödet jättefrasigt, tunt. Dock lite torrt och det faller sönder. Jag måste ändå säga att jag är förvånad av att det var så bra som det var på det här stället. Ibland måste man gå fel för att hitta rätt. Merci. Jag har landat på La Baguette du Relais. Ett ställe där de är kända för sina baguetter. Jag tänkte att jag är i Paris och då måste man äta en baguette. Här har de bara en typ av baguette. The Beast. Vi snackar en redig baguette här. Jag tror den väger ett halvt kilo. Den är fylld med kött, entrecote,
pompa och deras egna speciella sås. Intressant. Mindre babbel, mer käk. Några tuggar in så kan jag säga direkt att såsen här är sjukt bra. Som en mix av chimichurri och någon dijonäs. Det är en skum kombo som inte ska lira, men här funkar den hur bra som helst. Du har lite dijon-senap i bakgrunden och du har det här örtiga. Det gifter sig jättebra med den tunt skivade entrecôten. Jag tycker det är lite för mycket pommes kanske, men den är inte torr eller soggy, utan den är krispig och fräsch. Det här var en jättegod baguette. Går ni förbi det här stället, gå in och ta en. Det är värt ett besök. Men det är ingenting ni behöver liksom söka er eller leta er till. Så bra var den inte. Jag står på ett litet torg. Bakom mig har jag 2 ställen jag har velat visa er länge. Vi börjar med Las du Falafel. Ser onekligen väldigt, väldigt bra ut. Ord är överflödiga. Vi kör. Det finns inte mycket negativt att säga. Grejerna sitter. Smaken är där. Tillbehören är där. Du har en grymt krämig hummus. Du har en bra tahini. Du har en bra aubergine. Du har fräscha grönsaker. Falafeln är fräsch, krispig, god. Enda klagomålen är väl att den kanske var lite kall. Och att brödet inte håller ihop alls. Det spricker och liksom, det blir väldigt messy. Pitan behöver lite jobb. Men den smakar jävligt bra. Riktigt bra. Den smakar alltså riktigt bra. Las du Falafel avklarat. Nu är det dags för Mi-Va-Mi. Snack. Ni vet att jag älskar hetta. Street food ska smaka. Det här är deras chilisås. Vi drar på, inte allt för mycket. Kan vi testa den. Redig pjäs. Den är så pass redig att det här kommer bli grisigt, men det är street food så ni får överseende med mitt bordsskick. Det är mycket köftigt. Kaos är det. Precis som hos grannen bakom mig här så är det här en fantastiskt bra falafel. Smakerna sitter, de har koll på grejerna. De vet exakt vad de gör. Klagomålen. Pitan här, lite kall. Den höll ihop dock, men den var för tjock. Det som särskiljer och lyfter det här stället är deras chilisås. Som är helt fullständigt bombad med vitlök. Så om du förväntar dig att hångla i romantikens huvudstad efter det här, don't be so sure. Det är viktigt med mellanmålen. Jag sitter på Goku. Det är en asiatisk streetfood-restaurang där de har prisbelönta burgare och jag har även beställt in lite Korean fried chicken. Nice. Ser jättefin ut. Fina färger. Den doftar fränt, starkt på ett bra sätt. Det här var gott. Jättegod yta. Krispig. Saftig och mör. Tycker att den är lite för söt. Kanske för min smak. Och koriandern på. Jag älskar koriander men det är inte koreanskt. Så att, det är lite blir tydligt här. Men en god friterad kyckling, helt klart. Kanske inte koreanskt dock. Nice. Merci. Svart burgare. Bidrar det med någonting annat än det visuella? Här har du en burgare med bacon, ost, någon form av dressing. Den ser väldigt fin ut, det ska jag väl säga.
var lite chewy. Köttet smakade bra men var lite kompakt. Brödet ser coolt ut, också lite kompakt, vilket gör att den blir lite chewy. Barbecuesåsen, god men lite för söt. Salladen märktes inte. Plus för bra lök och pickles. Är det värt ett besök? Ja, om du är sugen på en cool burgare. Men det är ingenting du behöver vallfärda hit för. Utan då finns det bättre ställen i Paris. Merci. Jag har precis fått in min margarita. En variant som jag oftast beställer när jag testar ett ställe första gången. En margarita kanske framstår som enkel. Du har degen, du har tomatsåsen, du har mozzarellan och lite basilika. Men det är enkelheten det svåra uppstår. Det är som det förra dipptestet. Ja då. Nu kör vi. Gott. Den här pizzan var god. Det finns några grejer jag skulle vilja anmärka på. Jag är lite bränd i botten. Vissa slicer. Det är ju en lite så här bränd känsla i käften. Det är inte trevligt. Osten är skitbra. Tomatsåsen känns verkligen fräsch och frisk, syrlig. Balansen i ingredienserna är jättebra. Jag tror att den har gått en aning för länge och det skulle behövas lite mer salt. Här ser den hemma. Det var en bra pizza. My kind of place. Hål i väggen, lucka i fasaden. Det doftar gott. Jag är hungrig. Här har vi en klassisk japansk donburi. Ris, kyckling, fräscha grönsaker. Jag la till lite extra för att jag vill ha picklat ägg. För att det är så jäkla gott om man bara ska ta det när man kan. Det ser sjukt bra ut och det doftar himmelskt. Jag hugger i här. Hur var det här? Jättebra. Kycklingen var riktigt fantastisk. För den var inte för söt, hade schysst hetta, grymt bra textur och det var mör och den var jättebra. Jag kan inte klaga på den. Ägget, superbra det också. Däremot, om jag ska klaga, riset var väldigt grötigt och geggigt. Det drog ner ganska rejält tyvärr, för det är ändå bädden i rätten och där fallerar de. Helt klart värt ett besök. De har den här rätten utan ris som en side. Kom hit, käka den, ni är hemma. Efter den där början på Dumbo och att jag fick höra att de hade ställt till så serverat friterad kyckling. Fucking no-brainer. Jag är här nu. Vid en första anblick så den ser frasig och bra ut. Jag reagerar direkt på att det är ingen sås, ingen glaze, ingen dipp. De litar så fullt ut på sin kyckling här att den ska ätas som den är. Det här var en jättegod friterad kyckling. Men jag ska vara ärlig och säga att jag saknar lite av det hamburgaren gav mig. Smakerna och det här liksom, som inte går att beskriva med ord. Kommer ni hit, käka burgaren. Där har ni en riktig vinnare. Jag har precis knatat bort till Urfadurum. Det är stökigt och livligt här utanför. Parisarna säger att det här är deras bästa lahmacun-ställe. Finns det något bättre ord än lahmacun? Ärligt. Om det finns där, skriv det i kommentarerna för att jag tror inte det. Och där.
som sagt, det här är en lahmacun. Det är typ min favoriträtt på planeten. Hur var den här då? Jävligt bra. Nu har vi fått ta ur vägen. Men jag måste ge kritik. Jag tycker att den var lite torr. Jag saknar lite av det tomatiga. Örterna satt där, smakerna satt där. Hettan var trevlig. Mycket bra. Jag skulle vilja påstå att den är lite för mycket Mellanöstern och lite för lite från dess ursprung. Med det sagt, när ni är här, kom hit, käka den här. Ni kan tacka mig sen. Merci. Jag var sugen på tacos, hamnade på Nomas. Beställde in deras Pink Floyd, kyckling, ser ut att vara någon form av feta. Massor med koriander, plus rödlök. Det ser jättefint ut. De fräscha ingredienser. Jag gillar löken, koriandern. Det smakar inte så mycket dock. Det var ingen smaksensation. Det känns att det saknas smak överlag. Hetta, sälta. Jag ska gå och kolla om de har någon stark sås. För att det här behöver en rejäl mexikansk örfil känner jag. Vi har som spicy sauce och sånt. Problem solved. Då ser vi om det hjälper. Har ni hört begreppet nära skjuter ingen höre? Det kickar inte igång det här till någon mexikansk fiesta, tyvärr. Ingen dålig tacos, men inget ni behöver vallfärda till. Vamos! Paris, romantikens huvudstad. Älskar att vara här. Mycket bra mat. Ser fram emot att återvända. Men nu är det dags för mig att dra vidare till nästa resmål. Vi ses! Jag står utanför Jack's Hot Dogs och här inne erbjuder de 15 centimeter av ren glädje. Det kan man tacka nej till.